Ja, hej! Jesper Öhn heter jag, ansvarig för internationell handel och affärsutveckling på Västsvenska Handelskammaren. Och vi har precis kört internationella handelsdagen här. Och med mig står Anna Stellinger, ansvarig för internationella frågor och EU-frågor på Svenskt Näringsliv. Precis. Och du har stort fokus på EU. Men en väldigt öppen fråga egentligen, alltså hur mår EU? EU har gått igenom vad man kan kalla 7 svåra år. Om vi tänker på hela Brexit-processen som ju ledde till ganska mycket inåtblickande. Men vi också tänker på valet av Trump i USA och den handelskonflikt som uppstod. Sen har vi såklart pandemin. Historiskt hack, jag menar förutom allt mänskligt lidande, hack i värdekedjor, hack i handeln. Sen efter det så kom ju kriget i Ukraina såklart med förödande effekter, krig i Europa. Plus då effekter på energi, energiförsörjning, energipriser och dessutom inflation. Och nu kom Bidens klimatpaket, Inflation Reduction Act. Så att det är en komplicerad tid för EU generellt. Och just nu, precis som du säger, geopolitiskt ganska komplicerad kontext. Ett USA som vänder sig inåt, ett Kina som blir Xi som tar liksom allt hårdare grepp. Ryssland som blir en vit fläck på kartan, ett Indien som kanske börjar vända sig lite utåt. Så att det är en ny spelplan. Och till just den stora frågan, IRA, det här massiva stödpaketet kopplat till grön omställning i USA. Mm. Något som kan kännas väldigt avlägset för våra svenska företag. Mm. Mm. Men i realiteten, hur påverkar det dem och deras handel? Så det är inte avlägset alls. För många svenska bolag så är det här och nu och väldigt konkret. Om man då ser till den satsning som görs i USA så måste vi ju välkomna att USA tar sig an klimatutmaningen. För det är ju inte en Inflation Reduction Act, det handlar egentligen om grön omställning. Och för många svenska bolag som antingen finns i USA eller kommer att utöka sin närvaro i USA eller kanske till och med skapa ny produktion och närvaro i USA så kommer man kunna vara del när USA ställer om. Och det här är ju extremt positivt att svenska lösningar och företag kan vara med på plats. Andra kommer att märka den negativa delen av IRA. Det vill säga den som inte är så WTO-kompatibel, som vi har problem med. Som är diskriminerande och tvingar produktionen att vara gjord på plats i USA. Det kommer att göra att flera underleverantörer, europeiska och svenska underleverantörer, förmodligen kommer att väljas bort när det krävs att det är amerikanskt innehåll i slutprodukterna. Så där är det negativa. Det som alla svenska företag kommer att märka av, det är ju EUs svar på IRA, Bidens klimatpaket. Och här är det ju väldigt viktigt att EU landar rätt. Man har nu lagt fram vissa förslag som kanske är mer negativa, som till och med kan trigga någon slags EU-intern subventionstävling där nationella satsningar kan göras. Olika länder kan gå ut och subventionera för att tävla om att ta till sig företag. Och det är jobbigt för statsstöd och subventioner bygger ju aldrig långsiktig konkurrenskraft. Och det riskerar att göra den inre marknaden skev. Mm. Men det finns också andra svar på gång. Bland annat en konkurrenskraftsstrategi från EUs håll. Och det där är ju extremt positivt. Här har det svenska EU-ordförandeskapet varit direkt avgörande. Man får konkurrenskraft upp på agendan och det innebär att EU gör sin hemläxa. För vad det handlar om, det är att vi vill göra EU också attraktivt. Att verka i, innovera i, utveckla i. Så att vi också kan ta till oss av den stora omställning som sker nu och få företagen att vilja verka här. Och då handlar det om så enkla saker som vi vet. Det är att ta bort hinder på den inre marknaden. Se till så att vi har tillförlitlig elförsörjning, grön el. Det är infrastruktur, det är forskning, innovation, kompetensförsörjning, regelförenkling. Och sen för alla de här frihandelsavtalen som ligger i pipeline faktiskt på plats. Så att vi har en ganska stor hemläxa att göra oavsett vad USA eller Kina sysslar med. Och vi är ju en del av EU och en av talarna här i morse det var statssekreterare Håkan Jevrell. Mm. Statssekreterare för bistånds- och utrikeshandelsminister Johan Forssell. Om du skulle ge regeringen alltså några råd eller man kan säga 3 rekommendationer för att stärka svensk exportindustri, vad skulle det vara? Så det är sagt, jobba nationellt, rensa, förbättra det vi kan, det måste vi göra. Jobba på europeisk plan, fortsätt efter ordförandeskapet, tappa inte farten.
Och sen glöm inte den globala agendan. Vi behöver frihandelsavtal och vi behöver kunna se till så att de svenska företag som har smarta globala lösningar ska ha enkla globala marknader. Stort tack Anna Ställninger, Svenskt Näringsliv, och stort tack för att du var med här idag på Internationella Handelsdagen, och vi ser fram emot att ha dig också nästa år. Tusen tack. Tack så mycket. Tack.